och det avslutar Hobbitjakten för i år. I andra nyheter här i Fikonistan, ja, vi har ju haft problem med vädret. Jag får uppgifter här om att den store ledaren ska hålla tal till sitt fantastiska folk. Över till den store ledaren. Ja, kära, det här är sista Fikonistan. Vi ska påbörja tack för våra bröder och syster. Rymdrace. Först en till månen, sist en till månen, en rötten sil. Och vi kommer vara först. All styrka till Fikonis. Och, ja. Payload. Alltså det är hur mycket grejer som helst ju. Ja. Jag kommer inte ens ihåg vart jag ska starta en podd kanske. Podd är nog bäst. Så att flaggan ska ju landa på månen. Vi ska ju sätta flaggan, vet du. Sen har vi ingen plan på att komma tillbaka, givetvis. jag bygger med den då, tror jag. Utifrån. Ja, men det kan vara bra att göra, faktiskt. Om vi kommer tillbaka så är det bonuspoäng, givetvis. Man vet aldrig. Nu ska vi se. Var tar vi det här då? Heat shield. Där har vi en sån big. Och den var väldigt för stor. Där har vi den. Där. Fire. Oh my god. Det är ju rätt så mycket kräm här just nu. Där i månen. Hur lite vi ska ha. Jag har en bra rotation. När man kollar på space launches, de börjar vinkla rätt så tidigt. Mm-hmm. Om jag gör det här, då finns det en stor risk att vi bara... Det ballar ur. This is Glory One, ready for takeoff. 3, 2, 1, ignition. Släpper dem. Jag flyttar mig allting. Jag flyttar mig så mycket på de här delarna just nu. Won't you stay? Wobblighet. Wobblar du? Lite grann. Mannen. Lite kurs. Stabilt som vi anar inte. Det är alltså första raketen jag bygger på länge och samma med dig. Mm-hmm. Det som är bra med det här är att när man spelar career mode så tar det en bra stund. Jag tror att vi börjar vinkla lite, tror jag. Next stage. Enable. Whoopsie! Mayday, mayday! We have big issues! Big issues! Riktigt. Har du goofat? I have goofed a lot. Mannen! This is not stable at all. Det är ju helt klart overkill för er som vet hur rymd funkar. Det är ju väldigt dyrt, men som sagt, budget är inget problem här, va? Fan då, jävlar! Jag har inte ens lämnat atmosfären än. Hur går det för dig? Jag är ute. Jag ser stjärnorna, Figgen. Mamma, jag ser stjärnorna. Nu börjar vi få, nu. Fan, det här ser bra ut alltså. Jag ska inte säga för mycket nu. Sen är det givetvis finjusteringar som gäller. Fucking hell. Jag väntar lite. Nu väntar man lite för att dra till burn snart. Vid 90 000. We're out of fuel, commander! Vad är det för jävla sop? Det är ju ryskt. Det här är ju öst mot väst. Commander, evacuate. Separation. This is Glory One, going down. Going down, I repeat. We'll never talk about this again. Nu är vi fucking tyngdlösa här. Nej! Det.
Loading one. Will you make it? Jag måste vinkla lite. Så vi får upp rätt bana här. Glory one, we got contact with Earth. Everyone survived. Recover vessel. Fan! Jag har ju, mitt problem nu är att jag är på helt fel kurs. Det känns som ett lite större problem skulle jag säga. Jag tror jag har soppa för att överleva det här. För att komma, men jag måste vända. Jo då. Baby! Mannen, om jag lyckas med det här på första försöket, då har jag vunnit livet. As we say in Pakistan, if you fail, use more power! Där har vi den. Omloppsbana, done! The stress is real now, yo. Oh ja! Du har stress, men jag har också stress här, kan betyda det, för jag måste... Glory 2, ready for takeoff. Vad var det för fel på dina första då? För lite kräm och lite för tung, tror jag. Alternativt att jag var lite för ineffektiv. Det är mycket möjligt, men vet du vad, bror? Jag har problems nu. This is Glory 2. 3, 2, 1, mission. Okay, that was not the plan. I'm sorry, but we sent missiles to your country. What are you? Jag glömde sätta fast två saker så att de åker iväg helt enkelt mot fjärran länder åt varsitt håll. Du kan vara glad över det faktum att jag faktiskt har ballat ur här. Jag tror inte det här är... Jag kan inte rädda det här. Jag har sån skev bana nu så att du anar inte. Och om jag lyckas så kommer jag inte kunna ta mig tillbaka. Nej. In my country we value life. Skitsnack. Det är sista ni gör. Jag tror jag vinklade för tidigt förut. Jag tror inte jag vinklade alls. Det var mitt problem. Jag ville bara komma upp. Det här blir riktigt stökigt. Jag tror jag så här. Jag har en idé. It's crazy, but it might just work. Jag hade min lucka där. Shit! Det hade inte alls det. Min plan är att slunga våra fantastiska... Jag vill inte ha slut batterier. Det är så läskigt när det går så snabbt. This is Glory 2. We left atmosphere. Jag tror det är en fjärdedel innan. Nej, 2 dagar är det. Vi kör ju 90 minuter före... Popsi! We got mistake! Mistakes were made! Vad är det som hände med din raket under det mest? Okay. Här är det fridfullt. Jag kopplar bort lite saker. Men det är tydligt det. Så, jävla nej! Den här soppan får inte ta slut nu. Det här är inte bra alls, mannen. Faktiskt, jag är likadant igen! Jäklar! Bror! Mannen. Jag är så goofed nu. Jag har skickat ut mig i solsystemet. Bye bye! You capitalist pig! You aimed for the stars and you got what you deserved. Nej, jag hade det där. Baby, kom igen nu. Jag vet att jag gör säkert fel här för de som är superduktiga på det här spelet. Det hade det nästan. Men jag känner att det här blir bra ändå, tror jag. Vad fan? Mannen! Om jag landar på Mars... Ja, det... Alltså... Lyckas du landa på någon typ av planet så är det väl bara cred, tänker jag. Okej. Okay.
Funkar inte mina decouplers ordentligt? Trött jag blir. We got orbit. I repeat. We got orbit. Har du orbit? I got orbit. Roy Orbison. Roy Orbison. Hur mår min astronaut? Finns det mat? Det har gått 15, 2 veckor har gått. We got moon approach. I repeat, moon approach. Nej, du skojar. Du skojar med mig just nu. Det här kan gå, eller ska det gå käpprätt? Getting into moon. Där är han. Not in 2 seconds. 2 hours, Steven. Ja! We got catched by moon gravity. Jag vet inte vad jag gör just nu, mannen. Det hit jag ska, för fan. Vad dumt. Mycket soppa jag får. Och baby, jag med. Vad är det? Där är... Det är minimus. Det är minimus. Jag siktar rakt mot den nu. Jag tror det börjar hända saker nu. Snälla, funka. Och jag vet inte vilken soppa jag... Nu, kom igen. Bli slak. Ah, det kommer bli en hårdlandning där alltså. Hur mycket? Ja. Det kan funka. Where do you land? Åh! Bro, det gick så snabbt. Are you on moon? Nej. Vad fan är du då? Minimus. Ja, men det var bra. Tanken med konceptet är ju att man ska kunna ha den här raketen till månen och men missar jag den här nu, då är det bye bye. Så, och baby, kan funka alltså. Om det funkar. Jag vet inte vad minimus har för gravitation, men jag hoppas på att det inte är the worst kind. Har minimus ingen gravitation, eller varför sugs inte in i den? Ganska låg. Den har ganska låg gravitation, ja. Yes. Det är en rocky planet också, jag berättar för dig. Nu. Jag är med redo här. Jag är med redo, bro. Jag har inte mycket soppa kvar. Jag är nervös nu. We're out of fuel! I repeat, out of fuel! Well, Jebediah, good luck, have fun around the moon the rest of your life. Är det RIP? Okej, back to start. Problemet här nu, gott folk, är att vi planeten, jag ser inte... Baby, det är närmare än vad jag kan tro alltså. Hittat många av felen. Nu har vi ändå beta-testat med Jebediah här. Life matters to us, but... Glory to be. We're launching at night. Valentina Kerman. Bro, det är kört. Du skojar med min doja. Close. Det jag har så lite soppa kvar nu. Vi är 3000 meter från... Vi kommer inte snabbt, mannen. Är det crash på G? Det är stor crash på G. Jag tror inte fallskärmen funkar ute. Men brace for impact! Ja, i princip. Om det är brace for impact, då kommer jag verkligen hoppas att vi överlever den här landningen. Jag kommer verkligen hoppa ut. Jag kommer decoupla med allting för att skidda där alltså. Men jag tror att min mus har lite atmosfär, hör du? Mannen! Åh, vad läskigt! Jag dog. Shit! Bye bye, Mr. Jeb. Oh.
Jag måste ju gå. Jag sitter bara och skrattar vad jag ska göra. Ja, du tog du till launch eller till assembly? Space Center gick jag till. Men sparas raketen nu då? Yes. Nu är det natt där. Det har gått 1 år och 2 dagar och 20 dagar sedan jag började. Men min står på... Jaha, det är T för den här. Okej, nu är det mycket bättre förutsättningar. Nu vet jag hur jag ska göra det här. För allting gick perfekt, gott folk. Det enda som hade fel var vinkeln. Så man börjar vinkla lite tidigare. Nu går det mycket smidigare. Nu jävla kommer bränsle. Åh, det här. This is it, Polski. Nej, du skojar med mig. Säg inte sådär. Fan, min motor är för stor för mina struts. Så nej. Det är så intressant. Gud, Figgen. Du har guffat. Mycket möjligt. Solen är jättefin. Vi kommer landa lite skuggig del här. Så ja. Tänk att göra det här i verkligheten, du vet. Man är nog lite skitnödig. Lite. Don't say, man. Bror! Och nej! Det är ganska backig terräng. Finliret hatar jag. Fucking! Gå ner! Flaggan är satt! Fan! Flaggan är satt! Gott folk! Där har vi han. Oj my god! First... F in chat for Figgen. Jag ramlade. Jag måste... Valentina, raus! Den landningen, alltså, den var väldigt... Jag ska frihet här. Jag flyger här, Figgen. Jag flyger runt på månen. Hela den gråter, mannen. Det var backigt här. Det här är ju... Jävla fast med bränsle. Hur går det för dig? Fan, slut på bränsle! Nej! Kula! Yes! Yes! Ja. Hur fan kan det vara slut på bränsle? Jag ser fram emot att se det här materialet. Wow! She's alive! She's dead! Dog hon? She's super dead. Man, vad händer? Vad är det som sker? Åh, vad trött jag blir! Crew report ska jag ta här. Dirty capitalist pigs. Remove helmet vill jag inte göra. Jag kan inte göra det och se vad som händer. Nej, jag ska flytta den här. Fan! Det är så kul spel, Figgen. Tack för det här avsnittet. Det är ju ganska unikt avsnitt. Ni får gärna säga till i kommentarerna om ni vill se mer av det här. För det var jätteroligt. Jag kan säga till dem som tittar på min kanal. Polska klippte ihop sin version av det här och lagt upp på sin kanal. Jag klippte ihop min version av det här på min kanal. Precis. Jag tycker båda är roliga, för de kommer vara väldigt unika båda två. Ja, det går man om. Så bara landar den här jäken nu. Landar igen. Så jävla ångest du.
började i kolfabriken. Det var allt för barntimman. Nu så kommer vi att bryta till senaste nytt i Space Racet. Det har kommit in rapporter att Polyskinesien har fuskat och tagits hjälp av en Hollywood-studio för att sensätta landningen på månen.